innan jag är riktigt vaken står han lutad över sängen. I det här stallet står en häst just nu och blir påselad utav en man som inte vet att han har blivit utsedd till månadens hästägare i augusti 2011. Vi ska just berätta det för honom. Stallet står utanför Kinna, en by sydväst om Borås, och mannen som selar ut hästen blev ett bekant ansikte när hans storbritt Hudson tog hem diamantstoet och han själv inte kunde hålla känslorna tillbaka. Oj, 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 oj. Ja, jag fick en puss på pannan och sen så sprang 76-åringen iväg på väldigt raska ben, måste jag säga. Rolf? Ja? Kom ut lite. Det här i solen. Jag har någonting till dig. Aj. Jag har någonting till dig, Rolf. Det är nämligen så att du har blivit utsedd till månadens hästägare för augusti 2011. Nummer ett, Britt Hudson. Juryns motivering lyder: jubileumspokalskvällen den 17 augusti blev en underbar travkväll på Solvalla. Över 7000 besökare och tiotusentals tv-tittare fick uppleva många fina prestationer på travbanan. Bland annat från ditt fina sto Britt Hudson. Men den starkaste upplevelsen kom från dig personligen. Den genuina glädje och kärlek till hästen och travsporten som du visade i vinnarcirkeln lämnade ingen oberörd. Riktig glädje är det. Grattis, du är den första månadens hästägare. Ja. Rolf Ramnegård älskar sina hästar. En kärlek som startade samma dag han fyllde 65 och blev folkpensionär. Konfektionär kan man säga. Jag har haft en liten syfabrik och tillverkat blåjeans, de här som jag har på mig att tillverka. Det är 10 år sedan så låste jag dörren och alltihop ligger kvar i storlekssortering. Och, ja, så dörren är låst. Jag köpte en travhäst istället. Är du pensionär så skaffa en häst så får du livskvalitet. Det är helt underbart att ha med ett djur att göra. Om det inte kärlek. Rolf är en riktig ambassadör för travet och hans travkärlek har smittat av sig både på grannar, bybor och familjen Blomqvist som numera hjälper honom ta hand om fodring och vardagssysslor med både Britt, Britts mamma och Britts unga helsyster. Efter den magiska augustikvällen på Solvalla med tillhörande tv-sändning har Rolfs kärlek spridit sig längre ut i landet. Ja, alla tycker om det här. Det kommer telefonsamtal från goda vänner som jag inte har träffat på 10 år. Från hela Sverige. Borlänge ringde de ifrån och i affären kommer det fram flera stycken och gratulerar. Och, så det, och kort har det kommit och ni har kommit. Månadens hästägare Rolf Ramnegård är ett levande bevis på att travsport inte bara handlar om elitloppet utan lika mycket om den lilla drömmen om glädje, stolthet och gemenskap. Så flytta dig nu, Ebba. Nej, jag har ju alltid drömt om att få komma till Solvalla. Och man tänker ju inte på pengar. Det är ju det sociala. Kanske lite grann att få visa upp häst och visa upp sig själv. Och visa upp de som har varit med i transporten, goda vänner och alla som hejar på en på stallbacken. Och det här sociala, det är ju fantastiskt.